God morgon. Klockan är 6 på morgonen. Vi ser ut att fiska gädda. Det är den 11 april och påskdagen. Vi ska hänga på båten och åka och möta Glenn vid läggsplatsen. Där har vi den. Vi ska försöka fiska gädda. Fiska den sjön som är bakom oss. Så vi hänger på båten och drar till Möteglän. Förflyttning. Jag har fiskat en stund här nu på 4-7 meter kan man säga. Så vi ska bort och prova lite för vassen är lite grundare. Får vi se om vi står där. Oj, vart lite bra. Vi gör så här då. Djupintervall. Så kan vi ta. Här har vi lite gräs med. Vilket djup var det bara? Mellan 4 och 10 meter. Det var ett stick som var från 4 meter, 20 till 8 meter ungefär. Gött. Tog du något eller? Nej, inget direkt så. Nej, inte jättehård där, det är inte. Nej, inte det. Jag har fått upp förslag. Hur då? Ja, vänta. Jag kan nog... Ja, men då får jag med lite här nu när jag zoomar ut. Ja, nu gick det ju bra igen och mycket bättre med när jag körde på det. Ja. Men det har ju gått dig det på 200.
i hopp om att det hugger nu snart då. Ja, jag hoppas det. Det har varit gött att få lite hugg på film. Det är alltid gött att ha hugg på film. Och inte bara när man har fått upp den. Det är så jävla stel när man har jävla handskjävlar. Jag skiter om jag får bara en halv kilo sedan, då börjar jag få känna något. Jag ser fan lite fisk på ekolodet, så det finns. De är ju här lite. Det var frågan vad du vill ha. Det vet jag inte, för min utetempgivare fungerar inte. Jag glömde kolla i bilen med. Vad fan är det i vattnet? 4,4 enligt min. Snårdar när vi vill åka skjuts. Tryck på batteri. Ja, jajamän. Han. Turen är så jävla rik. Det är roligt. Fan, vilken tid på året är det du har haft bäst abborrfiske? Är det på sommaren eller? Ja, det är ju när det är varmt i vattnet. Ja. Jag upplever att jag vill gärna få upp ett i 20 grader i vattnet nästan. 18-20. Blir de mer aktiva liksom, eller? Ja, abborren är generellt en sommarfisk. Ja. Sen har jag inte utforskat mycket mer än så. Nej. Emma fick ju sin kilobara här ute i somras. Mm. Ja, det var en virvel där ju. Ja, såg du virveln? Ser du virveln? Kasta igen. Båt bara. Ja. Vevar rätt sakta va?
Smäll på något nu för fan. Det här blir ju vår första Tame Dödshugg-film ju. Ja. Borde gå kunna få ihop något med det här. Vad var det för drag du hade på nu? MacRubber. Det här är, jag tror den här är... Vad är de, 19 eller 20? Vad fan kan det vara? 22? 20, nej, vet fan vad det är. 21. Men den där är den 25 du har där, va? För det här är den vanliga, för den där är ju Big MacRubber. Ja. Det här är den vanliga. Och sen har du ju MacRubber Junior, va? Mm. Det här är avancerad trolling med dubbla båtar. Men vad gör man inte i coronatider? Ja, jag var. Ja, för fan. Glänen upp här på vår specialtrolling. Se om jag kan filma. Det är lite bomtrolling. Ja. Fan vad skönt. Jag tog på salten. Nu är det ju sämsta när vi är i varsin båt. Ja, men den här kan jag nog få med. Ja. Nej, men ändå en fisk. Hur fan vad kul. Ja, försök att få upp den här. Det kan vara kul då. Ja, den är så jävla... Det är fan, den är så jävla dålig. Det är det. Fan vad gött. Det där måste du fan ta brädan in. Ja. Fan vad gött då. Oj jävlar vad rom. Oj. Och då lilla fan knappt lekt eller? Fy fan. Oj. Så. Ta med till brädan. Nej, det var det. Den var fan inte så jävla pjåkig. Den är precis 80. Ja. Fan, jättefin fisk ju. Ja. Det fan. Gör jag skiter i corona nu. Fan vad gott. Helvete vad fint. Glenn drar sig hemåt. Jag är alldeles för sugen på att gå hem. Så jag, eller stanna kvar. Så jag stannar kvar typ. Så får vi se om jag kan få något. Vi kör på en stund till, får vi se.
för året minst den här då. Se om vi kan få något. Kör vidare med den här svimmen. Med steamsvim. Sista stället jag tänkte jag innan jag skiter ut. Jag åkte kring och letade lite. Så vi drar några kast får vi se. Sen fan och skitet. Tror jag. Så packa ihop och dra mig hemåt. Det blev inget idag för mig. Jag fick en gädda på 80 cm. Jag får inviga min bräda en annan dag. Körde med en pigshed igen. Nej, junior vet fan. En pigshed. Sista. Men det vill inte ha det heller. Jag startar som på trampen. Så har vi ett avslut av vårt sätt.